Allihopa, nu tänkte jag göra typ tre små challenge, inte challenge, ja en challenge står då. Fast jag ska veta det, smaka tre olika så här kryddvarianter eller vad man säger så här. Och först ska jag då smaka curry så här care. Jag smakade den förut fast då smakar den till mat, inte bara den själva kryddan. Sen ska jag då ha oregano. Sen ska jag då ha stek- och grillkrydda. Den ska jag ta. Och jag kan väl börja med oregano. Den ser så här, alltså inte god ut. Ska jag istället. Ja, öppnar så. Sen har jag då även en sked här. Som har vatten och salt. Okej, jag bara laddar lite. Och jag ska typ... Inte för mycket och inte för lite. Alltså man ska inte snåla liksom. Har ni haft en trevlig dag? Oh, jäklar! Då ska jag ta. Okej. 1, 2, 3. Mina ögon. Okej, det där var då inte bra. Mina ögon. Alltså jag började nästan gråta. Vad äckligt. Så här, alltså det där var okej från början. Jag kände bara, svälj, liksom så här. Men alltså, när man har här ett tips, alltså man ska inte hålla på så här, utan man ska tugga, men nu gjorde jag så här, så då smakar det ju mera, så till slut blev det äckligt. Okej, men vad heter det, jag tror att jag ska ta en annan då. Curry care eller stekkrydda då. Jag tar nog grillkrydda och tar curryn sist, tror jag. Så här ser den ut. Så. Grillkrydda, let's go. Andra änden om man säger så. Grillkrydda luktar jättegott fast... Usch. Jag äter ju liksom aldrig så här. Okej. Nej, jag får inte. Vänta. Oh, det kom på min matta. Okej, så här kör jag på då.
Jag kommer dö. Hej då. Ja. Jag kan inte. Okej, vänta. Lugn. Ett. Två. Tre. Det bränns. Alltså det är jättestarkt. Ja. Gud vad starkt det var. Okej, jag lyckades svälja. Okej, jag har typ inget kvar. Men på hitten, det var jättestarkt. Så här, man tog in det först, sen bara, ja, bra. Så liksom, och sen bara, det börjar brännas. Det bränns fortfarande. Min flaska piper. Okej. Vi köper nästa. Nu ska jag ta den här då. Curry carry. Okej, men den här ska du också ta. Jag tror jag hämtar en annan istället för den här typ ny. Så jag ska se om vi har en annan. Okej. Det är då curry. Vi hade bara lite kvar. Men jag får väl ta det här då, lilla. Långin. Alltså jag kommer spy. Jag tror jag kommer spy. Jag risar. Kan jag inte ta grillkrydda istället? Okej, det är ganska lite kvar. Tror jag. Ta det här då. Det här då. Får jag väl ta. Från min grillkrydda när jag åt grillkryddan så bränt det fortfarande. Okej. Let's go. Okej. Ett. Två. Ett. Två. Tre. Det bränns lika mycket som grillkryddan, fast inte lika mycket då. Okej. Det här hjälper inte. Åh, min saft är slut. Jag tar en pipa, kolla. Pip då! Oh, det kom ut saft. Okej, det ligger fortfarande krydda och lite så här kvar med här på bordet. Men ja, jag hoppas ni gillar den här videon. Likea så fort på knappen och så här. Men hejdå!